Pia Jakobsson och kommer från Butik Sora. Och här har vi senaste nyheten. Vårens härliga färg. Klänning från Designers Remix. Till den klänningen, då skulle jag förmodligen välja den här. En sko från märket Fonnesberg. Eller så skulle jag ta den här. Freeze Company. Jag heter Helene och jag jobbar i Life. Jag tänkte jag skulle visa de här nya skorna som vi har fått hem nu. De är ju lite för våren. Finns både i svart och i vitt och rött där. Det är Birkenstock, så de är väldigt fotvänliga. Här känner man nog de flesta igen. Det är den gamla klassiken. Sen de då som har problem med sina fötter. Då har vi ju många sådana här sulor som man kan använda. Och nu tänker jag lite på våra modeller. Som kanske är då går i vårskorna med pumps. Som har blivit populärt nu igen. Då hjälper de till så man även kan le samtidigt som man har snygga skor på sig. Carolina. Ja. Och vi är inne på dag och natt. Ja, vi är inne på dag och natt. Vi ska visa lite nyheter. Se lite nyheter här ja. Och lite läckra färger inför sommaren. Triumf. Erbjudande på Triumf nästa vecka och till helgen då. Med en BH-expert som kommer hit. Kommer på onsdag nästa vecka. Ja, en bygel-BH. Från A-kupa till F-kupa. G-kupa till och med. Och sen är det trosan till där då. Ett nattlinneslipp. Eller en liten underkläder. Det är väldigt, ni har väldigt mycket underkläder. Ja, men det har vi. Och som sagt, BH-veckan är ju då börjar nu på fredag och gäller en vecka framåt. Så man skulle säga att man skulle köpa sig en helt ny outfit. Och om man ska börja längt in på kroppen, är det hit man ska gå först? Alltså. Absolut. Kom till dag och natt. Inifrån och ut. Nej, men och mycket bad har vi ju. Vi är ju riktiga badexperter. Gore-Tex. Israeliskt märke. Sitter super. Kanonfin bad är det. Och sen vårt eget och salta bad. Mycket bad året runt. Nu kommer det ju jättemycket mer då, men annars så finns det. Men då vill vi visa att vi har trenchcoats för 299. Här har vi det här stället. Kampanj för 299, så det är 200 kronor rabatt. Fyra olika färger. Vit, puderrosa, sen har du svart och så lite mörkblå. Nice. Bra va? Ja, superdeal. Så det är bara att komma in. Jeanstips, absolut. Det ska vara lite smalt. Tiger. Grymma brallor, smal i foten. Normal midja, lite stretch. Schysst tvättning. Klockorna, bra pris. Den ligger på 11,99. På One Wash Rinse från Crocky, vårt egna ismärke. Stretch, lite högre i livet, smalare ner i foten. För enda rimliga summan av 399 kronor. Skitbra. Snygga. Ny riksdaler. Skitbra. Här har vi att tjej, Crocky Pep. Small waist. Smala. Ner i foten. Stretchiga goa. Det finns ett flertal olika tvättar från 399. Så det är bara att köpa vad man gillar. Klockan. Olika motiv, vad man gillar. Till på schyssta balla, på chinos. Vad välja. Ja, nu kör vi. Jaha, ja. Vad heter du? Johan. Har vi några nyheter att kika på? Det har vi, till exempel den här fantastiska jacka från Fifth Avenue. Det är absolut en dam. Skulle det vara så att man vill ha den som kille så ska ju inte jag ha några synpunkter på det. Den här. Är inte dum heller. Också dam då. Local för med detta. Lite kort. Jag hann ju påklädd liksom. Och det är nog bara att flippa på faktiskt. Mycket naket. Nej, det är svårt att visa upp. Får jag någonting för det? En jacka kanske. Också flippa på. Och mycket sådana där gröna. Militärgrön liksom. Har vi fått massa. Ja, det måste vi visa. Och det finns jättemånga fina, olika färger. Hur är det? Oj, vad är det för märke på det? Är det England? Ja, det var det. Ja. Flash. Vår designer sitter nere i Lund. Det, men det är alltid de som ritar, så vi ser ingen annan som är likadan. Du vet det. Flash har sina egna grejer. Absolut. Vad ska man kalla det här plagget? En tunika. Klubbjacka. Klubbjacka. Fann ni lika roligt som jag hade? Ja. Det har vi alltid. Hej då, Flash!